Allesammans, det är ett nytt seminarium här. Det är Region Skåne som arrangerar. Byggstart Sverige är paradnamnet. Framtidens stambanor binder samman Sverige. Vi har ju i morse här nu haft ett annat seminarium som Sverigeförhandlingen arrangerade, som handlade då om vikten av höghastighetståg. Och nu tar vi ett grepp från Region Skåne, så välkommen allesammans hit. Jag heter Britt-Marie Mattsson och är alltså moderator för den här timmen, så att ni vet vem det är som står här. Jag ska försöka hålla ihop det mesta. Ni som har sett det här kortet som ligger här, ett litet kort som ser likadant ut som det, fast mindre. Byggstart Sverige står det. Jag ska läsa upp vad det står här. Det står så här. Till infrastrukturminister Anna Johansson, regeringskansliet 10333 Stockholm. Hej Anna, vi är hej Anna med henne nämligen. Vi är ganska många som tycker att en ny stambana för höghastighetståg är en riktigt bra idé. Ville bara att du skulle veta det. Och sen är vi kram med henne också. Och så skriver vi kram och så klämmer vi dit vårt namn under den som vill göra detta. Om man nu undertecknar det här så lägger man en brevlåda där borta. Då är det gratis, det står porto där. Och det betyder att ni behöver inte sätta på porto, för det kan ni lägga i det där. Om ni till äventyrs tar med er den och inte riktigt är säkra på om ni tycker att ni ska skicka detta eller inte, så får ni sätta på er portot själva. Så ni inser att ni tjänar på att skicka härifrån, ifall att ni är lagda åt hållet att ni vill skicka detta till infrastrukturminister Anna Johansson. Korten ligger lite här och varstans. Nu ska jag i alla fall be att Kristina Glad, Liberalerna, som är kollektivtrafiknämnden, sitter du i. Och jag tänkte att du skulle öppna det hela denna timma. Så varsågod. Ja, tack för det, Britt-Marie. Jag välkomnar hit. Vi ska väl nu kanske ta ett lite mer internationellt perspektiv än vi har haft tidigare när vi har pratat om den nationella satsningen. Och då kan man väl bara konstatera att ha ett internationellt perspektiv är ju absolut inte främmande för oss. Det är kanske det vi har kämpat mest med, att förstå att man högre upp i Sverige, att vi har ett sådant och att vi lever med det varje dag. Och då pratar jag om Öresundsförbindelsen och de bekymmer som det är med att vi har gränskontroller på Hyllie och ID-kontroller på Kastrup och de förseningar och de bekymmer som våra pendlare har. Och varför pratar jag om det nu när vi egentligen tittar ännu längre ner, nämligen till Hamburg och Fehmarn Bält-förbindelsen? Jo, därför att för oss, man pratar om höghastighetståg och man pratar om arbetsmarknadsregioner. Ja, vår arbetsmarknadsregioner tar faktiskt inte slut vid en nationell gräns. Den finns i Danmark och det är det som är så viktigt och det är det som vi är så upprörda över när det nu gäller de problemen. Och det är utifrån den situationen som jag som då representerar Liberalerna har, och vi har tagit ställning i eller yttrat oss i frågan när det gäller höghastighetssatsningen och sagt att vi tycker att det är fel tänkt att direkt satsa så här stort när vi sitter och tittar på en fruktansvärt eftersatt infrastruktur. Där vi inte har och kan köra den trafik vi vill. Och säger att vi tycker det var bättre att gå i etapper. Det fanns ju ett sådant förslag då nu som man har lämnat in att man ska göra en första etapp. Men då var det från Stockholmshållet och ner till Jönköping eller från Linköping och ner till Jönköping. Ja, för oss i Skåne så skulle jag vilja säga att det som vi saknar, vi har de flesta röda sträckor på järnvägskartan i landet. Det är sträckor där det är överbelastat idag. Där vi inte kan få in mer tåg. Där vi ständigt har förseningar. Våra passagerare lider av detta. Och det är där vi behöver se till att vi får satsningarna till att börja med. Bygg bort detta. Region Skåne. Är det, om vi jämför de tre storstadsregionerna så är det vi som kör mest regional tågtrafik. Vi har satsat på detta och vi är jätteberoende av detta för att få ihop vår egen arbetsmarknadsregion här. Idag är det så att vi har inte riktigt, kan vi inte säga att vi har en arbetsmarknadsregion. Därför det tar för lång tid att komma från Kristianstad till Hässleholm till exempel. För där finns det bara enkelspår. Det är en av de här röda sträckorna. Samma är det från Ystad till Malmö. Sen öppnade vi Hallandsåsen. Tunneln efter 25 år eller vad det nu är som vi höll på att bygga den. Och det visste vi om att den skulle komma. Och ändå när vi har öppnat den så kan vi inte köra ett enda mer tåg i Skåne genom från Skåne och genom Hallandsåsen. Därför att vi har en enkelspårig sträcka mellan Helsingborg och Ängelholm. Det är detta som gör att vi från Liberalerna då säger att se till att vi får till den här infrastrukturen. Vi behöver ha... ur ett regionala perspektiv så behöver vi ha en bra och fungerande
infrastruktur i Skåne. Det gynnar ju resten av landet också. Därför att om man vill ta sig från Stockholm till Skåne så är det ju just de här problemen som gör att man inte får de korta restider. Vi har däremot inte sagt någonting om hur de här, för i det här ligger ju då att man behöver fyra spår mellan Lund och Hässleholm till exempel. Vi har redan nu börjat bygga de fyra spåren mellan Malmö och Lund. Alltså det är den här typen av saker som behövs. Så där är väl en av de fokus som jag tycker att man behöver ha i det här. Det andra fokuset då, om vi då tittar, vad händer då på den nationella fronten här? Alltså behöver hur, och det, då menar jag att det här understödjer ju också att vi kan koppla ihop oss. När Fehmarn Bält-förbindelsen kommer så kommer man också att ha en bättre infrastruktur i Skåne att koppla på sig på. Men vi ska väl fortfarande vara rätt ärliga att även om jag inledde med att säga att vi har ett internationellt perspektiv i Skåne så är vi ju, har vi ju inte heller så mycket idéer ännu på hur vi ska, vad vi ska göra av det. Vi ser möjligheterna, har vi inga bekymmer att se. Vi är rätt duktiga på, tycker jag, att se. Och också se, vi har redan byggt upp bra förbindelser mot, och har sedan en längre tid med, mot Hamburg och så vidare. Men alltså det finns ju inte så många. Hur löser vi godstrafiken över sundet till exempel? Vi har identifierat att vi behöver fler Öresundsförbindelser. Men det är framförallt på persontrafikområdet. Och det kommer ju klart att avlasta. Men vidare så att säga. Där har vi lite. Ja, det enda förslag jag känner till, det kommer då från en kollega till mig i Landskrona. De har ju tittat på ett alternativ som är en Öresundsförbindelse. Den ska man ju dock säga att den är ju inte så många andra kommuner i Skåne som varit så intresserade av att diskutera. Den enda som har lyssnat på det är de danska. De har ju varit och presenterat det i Danmark. Jag kan inte bedöma om det är ett bra förslag. Men jag tycker att detta är en, det är någonting som vi behöver göra här. Vi behöver visa att vi tar fram idéer. För det kommer att behövas för att få det här att fungera. Jag avsluta med det här, så skulle jag vilja säga att jag tycker att vad vi behöver, även om jag då säger att jag säger nej till hela höghastighetslösningen så som den presenteras idag, så behöver vi ett helhetsperspektiv. Men det är helhetsperspektivet utifrån det södraste delen i Sverige. Det är ju att vi också måste titta internationellt. Att vi måste, det kan inte bara finnas en nationsgräns. Och det finns det i det här prospektet som det är idag. Och man tycker jag missar att Skåne faktiskt är den mest eftersatta i infrastruktursammanhang. Och det är där som man i så fall måste börja att bygga upp det här så att vi kan få en sammanhängande arbetsmarknadsregion. Det kommer hela Sverige att dra nytta av. Därför att Skåne har en tillväxtpotential som inte kan utnyttjas fullt ut idag. Därför vi har de här nackdelarna. Tack! Vi kan då bara tillägga för er som inte var här lite tidigare då att vi hade Lena Eriksson, generaldirektör för Trafikverket här, och hon sa att det handlar om både och. Så att förmodligen, Lena, så kommer du att bli bön, eller Kristina, kommer du bli att bönhörd här, att det kommer både att ske saker på de sträckor som du just har tagit upp och även på de här höghastigheten, bara för att säga detta vad som sades på det tidigare seminariet utav generaldirektören på Trafikverket. Nu så, precis som Kristina sa, så ska vi nu ta lite mer internationellt grepp och titta utanför Sveriges gränser och varför då denna höghastighetsbana kan vara intressant också när man tittar söderut. Jag tänker mig att Mikael Svane kommer upp och som är branschdirektör för Dansk Industritransport. Intressant. Varsågod. Ja, tack för det. Och Christer Fritsson som är vd på SJ. Ni får komma upp båda två. Och nu tänkte vi att nu skulle ni ta det stora greppet. Om jag börjar med dig, Christer. Ja. Nu ska vi titta utåt. Vi tittar inte bara på det svenska utan vi ser internationellt också. Så släng dig ut. Varsågod. Ja. Hej på er allihopa. Jag heter Christer Fritsson, är vd på SJ. Jag tänkte först ta lite perspektiv. Vad har vi gjort? Och tänkte ta tre exempel som faktiskt omfamnar höghastighetståg ganska bra. Det första exemplet som jag tänkte ta, det var precis när jag började som vd så tog vi beslut att börja trafikera Botniabanan. Idag, 4 år senare, så har vi skapat över 1 miljon resor tack vare Botniabanan. Så det är ny infrastruktur.
För 3 år sedan tog vi beslut på att starta trafik på Västkustbanan Göteborg-Malmö. Med våra nya SJ 3000-fordon skapade vi en helt ny produkt som var kortare restid än befintliga Öresundståg. Vi vände oss mot affärsresenärer och fritidsresenärer. Och vi har skapat, på de här 3 åren har vi skapat 800 000 resor. Det sista exemplet som man kommer ta det är att vi i augusti förra året tog beslut på att etablera oss Stockholm-Oslo med vårat X2000. Vi kortade restiden med drygt 2 timmar. Så idag kan du åka mellan Stockholm och Oslo på drygt 4 timmar. Och vi har på de första 4 månaderna nästan fått ihop 100 000 nya resor. Så med de här 3 exemplen kan vi påvisa att vi har skapat 2 miljoner resor med ny infrastruktur, nya tåg och kortad restid. Det är precis det vi pratar om med höghastighetståg. Fortsätter vi köra med konventionell trafik som vi gör idag, 2035 har vi ökat resandet Stockholm-Malmö, Stockholm-Göteborg från 8 till 12 miljoner. Och det är den normala tillväxten vi har i järnvägen idag. Då har vi inte tagit hänsyn till om det finns tillräcklig kapacitet på befintlig infrastruktur. Och det finns det inte. Så vi kommer inte nå 12 miljoner om vi inte bygger ut. Men kör vi då höghastighetståg med nya fordon, kortare restid, så kommer vi kunna attrahera 20 miljoner passagerare och resor. Och det får vi inte om vi inte får korta restid. Vi kommer inte få den tillväxten. Så vad är det vi skapar? Jo, vi skapar en helt ny region. Därför tittar man på trafikeringen. Vi har pratat jättemycket om infrastruktur. Vi har pratat om hastighet. Men vi har inte pratat om hur kommer trafikeringen se ut. Vi har räknat och tittat på när vi startar höghastighetstågstrafiken 2035. Då kommer det gå var 6:e minut kommer det gå ett tåg söderut från Stockholm i peaktid. Var 6:e minut. I Stockholm går pendeltågen i peaktid ungefär var 6:e minut. Från Göteborg och Malmö kommer det gå i peaktid var 10:e minut kommer det gå ett tåg från Stockholm eller från Malmö. Så vi skapar naturligtvis punkt-till-punkt-trafik, men vi skapar också stor regional pendlingsmöjlighet. Man kan bo i en ort och jobba i en annan ort. Man kan bo i Norrköping, jobba i Stockholm. Men man kan bo i Norrköping, jobba i Göteborg och så vidare. Vi får en pendlingsmöjlighet tack vare att vi kommer ha en sån hög trafikering. Och då skapar vi en region. Vi skapar en region med 9 miljoner människor. Vi kommer inte bli konkurrenskraftiga om vi inte får en arbetsmarknadsregion så vi kan tillsammans konkurrera med övriga stora regioner i Europa. Vi kan prata om Manchester, vi kan prata om Bryssel och så vidare. Vi tillsammans i Sverige måste skapa en möjlighet för företag att få arbetskraft och rätt kompetens. Öresundsregionen lyfts ju oftast fram som ett föredöme som har skapat en region. Från början var det 48 arbetsmarknadsregioner i Skåne. Idag är det en inklusive Köpenhamn. Ändå säger 2 av 3 företag att de har svårt att hitta tillräckligt mycket arbetskraft och rätt kompetens. Så här har vi möjlighet att stärka vår konkurrenskraft genom att bygga ihop Göteborg, Malmö, Stockholm och tillsammans konkurrera med Europa. Om vi då kommer över till Europa. Du, innan du kommer över på Europa. Vi har en liten film också som jag tänkte vi skulle. Så nu, om du hold your horses där på just på detta. Så vi tittar på den där filmen och så går vi över sedan på Europa. Nu har vi tagit det stora greppet här och så tittar vi vidare på filmen. Bästa scenen kanske. In what way do bottlenecks in the Swedish railway system affect the European Union? Well, in the Scandinavian Mediterranean corridor, with the member states and the regions,
we've identified two strategic bottlenecks on our north-south system, one of which will be answered by the Fehmarn Belt Fixed Link, Denmark to Schleswig-Holstein in Germany, and the other further south, the Brenner Base Tunnel between Austria and Italy. Now, to come to your question, if you develop these systems, and we are committed with the member states to developing the systems to address the major bottlenecks, you need the connectors to feed in order to optimize and get the value from the investment. And so Sweden's commitment to developing high-speed links, for example, Göteborg to Stockholm, Stockholm to Malmö, will be key connectors into this wider network of the corridor, which will allow, I hope, the development of this macro region in Scandinavia and Northern Europe, which should be to the benefit of the host populations of the entire region in terms of economic, social, cultural and other possibilities. Yes, my name is Anke Spurndung and I'm the Minister for Justice, Culture and European Affairs in the state government of Schleswig-Holstein. How are improvements or flaws in the Swedish railway system, how do they affect you in Schleswig-Holstein in Germany? Well, we think about it and I think it is necessary not just to think about what we do with the fixed Fehmarn Belt Link as a project between Denmark and Schleswig-Holstein. It's a national, it is a European project, and therefore when we talk this kind of projects, we have the 10 projects as well, and therefore I will hope that we in Sweden will get this new kind of railway system going to Stockholm, and I wish we could go to Oslo as well. Vad vill ni se från Sveriges sida? Vi vill se en intresse och en dedikation till att EU:s prioriteringar genom TEN-T-systemet också blir genomfört i Sverige och att man ser Göteborg och Oslo som en del av en naturlig sammanhang. What importance does the Swedish railway have to Hamburg? Well, first of all, many Hamburgers go to Sweden for the vacation, so they would like to have a railway system that is reliable and that is fast. But then to put it in a broader context, obviously once we have the fixed link between Denmark and Germany, and then with the Öresund Bridge going over to Malmö, the whole region will be connected. And it shouldn't be only cars that are driving or planes that are flying, but trains that are running, because this is the most energy efficient and environmental friendly technology. På vilket sätt har infrastrukturen påverkan på era affärer? Ja, den har ju stor inverkan på våra affärer i den meningen att vi måste få in och ut produkter från över landets gränser och inom landet. Så att allting vi gör ska ju till en kund någonstans. Så att där har vi en typ av transport. Mycket av det vi säljer kommer från fabriker i Ungern eller i Tyskland eller Storbritannien eller Danmark. Men vi har också en stor tillverkningsindustri i Sverige då, och det ska ut på världsmarknaden. 98% går på export. Ja, det finns en färskbrödsgräns har jag förstått. Kan du berätta om den? Ja, vi brukar prata om att vi har en dag noll gräns. Det är den gräns inom vilken dag man kan få producera och leverera det, lägga det på hyllorna samma dag. Och den går upp till lite norr om Stockholm och Göteborg och lite i Danmark. Så där vi kan leverera till en stor del av Sverige inom dag noll. Och sen har vi dag ett där vi går hela Danmark ytterligare upp i Sverige och norra delen av Tyskland. Och så kan man se det. Det är hur fort efter man har bakat det kan man få det ut på hyllan. Jaha, nu fick vi internationella röster och då är det som en fin övergång till dig, Christer, och de internationella aspekterna. Varsågod. Nej, men det är väl självklart att vi kan inte vara en avkrok. Norden eller Skandinavien kan ju inte vara en avkrok. Vi måste naturligtvis knyta an till Europa. Idag har det redan byggt 650 mil höghastighetsbanor i Europa. Vi kommer snart passera 700. Så jag tycker det är helt naturligt och jag vill ha en skandinavisk länk in till Europa. Och detta kommer ju möjliggöra det både med Fehmarn Belt och att vi bygger höghastighetståg. Då kommer det bli möjligt att vi blir en skandinavisk länk in till den höghastighetsjärnväg som faktiskt redan finns i Europa. Då tänker jag, Mikael Svane.
det danska perspektivet som också både tittar norrut men också kraftigt söderut, och särskilt då efter naturligtvis Fehmarn Bält-förbindelsen. Kan du berätta lite grann hur du ser på den danska synen på höghastighetsprojektet i Sverige? Ja, tack. Jag tror det är viktigt att komma ihåg att infrastruktur är ett medel till att realisera något annat. Det är ett medel till att realisera växt, det är ett medel till att skaffa jobb. Och det är i det perspektiv näringslivet ser på stora infrastrukturprojekt, bland annat höghastighetstågene här i Sverige. Jag tror det är viktigt att understryka att vi är i en konkurrenssituation. Så ska Skandinavien konkurrera med resten av världen. Vi är en del av Europa, men vi är också en del av världen. Därför kommer vi att behöva ha den bäst möjliga mobilitet och tillgänglighet. Och den skapar vi kun genom visionära investeringar i vår trafikale infrastruktur. Sedan kommer vi också ihåg att vi ska se på vår miljö. Och tåg är efter min bästa vurdering en av de mer miljövänliga transportformer som vi kan bringa i spel. Så därför utifrån ett näringslivsperspektiv så är infrastruktur ett medel till att realisera något annat som vi gärna allesammans vill ha del i. Därtill kommer att näringslivet är ju inte begränsat av nationella gränser. Vi har naturligt, och i vart fall i skandinaviskt näringsliv, där har vi alltid öppnat oss ut mot den stora världen. Och detta perspektiv är ett spörsmål om att i verkligheten att säga att vår arbetsmarknad ska vara så brett som överhuvudet möjligt geografiskt. Vi kommer att behöva alla möjliga kompetenser för att som förutsättning för att vi kan skapa duktiga och kompetenta skandinaviska verksamheter. Så perspektivet är att vi behöver inte gränser. Vi har en världen som vi ska konkurrera med, och det är förutsättningen att vi har den bäst möjliga mobilitet. Både för godset, men också för personerna. Och persontransporten kommer med sannolikhet att bli ett särskilt insatsområde. Och därför syns jag att den svenska satsning på höghastighetståg är en satsning som vi kan dubbla upp vid att också koppla det internationella perspektivet. För ni danskar, ni har ju kört hårt neråt söderut, så nu är det egentligen bara länken norrut som behövs för att man ska kunna få sammanhang i alltihopa. Vad skulle det innebära om det inte blev någonting med höghastighetstågen i Sverige? För det, så vi är, det får ju klara själv i Sverige, men jag vill säga som Westberg sa, hvis man inte kommer att göra något så kommer man att gå i stå. Stillstand är lige med tillbakagång. Så därför kommer man att satsa på det här. Och jag tror att det är viktigt att säga, hvis vi ska utveckla vårt samhälle med urbanisering och mycket annat, så är vi nödt till att ta fram några infrastrukturprojekter som kan understödja tillväxten och job creation. Det är nödvändigheten. Och så har vi sedan den stora transportkorridor från Skandinavien ned till Medelhavet. Och den transportkorridor ska ju inte bara vara en transitkorridor. Vi kommer ju att skapa växt och tillväxt i Sverige, i Danmark, i Tyskland och så vidare. Så vi ska bruka korridorerna till att vara ryggraden i att skapa växt och möjligheter för vårt samhälle. Varför är ni danskar så på hugget jämfört med svenskarna? Ni har gjort alltså den här fantastiska Fehmarn Bält-förbindelsen som många trodde för x antal år sedan. Det var helt omöjligt, och den har ni faktiskt gjort på rekordtid. Vad är det danska kynnet som gör att ni både kommer överens och får det gjort? Nu ska jag ju vara försiktig, men politisk ledarskap. Oberoende av parti, eller? Ja. Det är så. Ja. Om man då tittar från din vinkel som sitter i industritransporter, har ni lättare att tala med politikerna än vad era kollegor i Sverige har att tala med svenska politiker? Nej, det tror jag som inte, men jag tror att det är viktigt att ta fram några visioner. Alltså, vad är det för ett samhälle vi vill ha 2030 eller 2035? Mm. Och så får man ju att räkna tillbaka och säga vision. Vi ser att samhället ska se sådan ut i 2035. Vad behövs då av investeringar för att vi kan ha det samhälle? Så jag tror att visionen, men också erkännelsen av
att vi är nödt till att koppla oss internationellt upp med infrastruktur. Det är därför vi har Öresundsbron, det är därför vi har Storebæltsbron och vi också får Femern-förbindelsen. Och så är det klart att tidsgevinster spelar en stor roll för näringslivet. Det spelar en stor roll för hur mycket vi kan integrera ett arbetsmarknad. Och de tidsgevinster som ligger där uppe, dem har vi inte råd att förlora. Christer, vad säger du som järnvägen är under ständig attack kan man säga lite grann. Det är mycket klagomål, det går inte som det ska. Politikerna drar åt olika håll. Vad är problemet som du ser det, när vi diskuterar till exempel ett höghastighetsförbindelsen? Men om man tittar tillbaks, man kan väl vara lite ironisk och säga att problemet är att järnvägen är en så stor framgång. Det är problemet. Idag åker alldeles för mycket passagerare i förhållande till den infrastrukturen vi har. Det går alldeles för mycket tåg. Tittar man tillbaks 20 år och jämför Sverige med övriga Europa så har vi konkurrerat ut alla länder i antal passagerare eller ökning i passagerartrafik. Vi är det landet som har ökat mest om man tittar under en 20-årsperiod. Vi har ökat mer än Schweiz som är en framgångsland oftast man tar fram. Så där är ju det. Det är otroligt populärt att åka tåg. Och därför har vi har ökat, om man tittar tillbaka så har vi på samma infrastruktur ökat med ungefär 70% resande på samma infrastruktur. Och nu har vi nått gränsen. I många av de stora viktiga delarna av vår infrastruktur är nu överbelastade. Och vi måste göra någonting. Så det är en otrolig framgång med tåg. Och det är den vi måste fortsätta med nu genom att investera. Och där har vi liksom nyckeln. Det är många som vill åka tåg. Det är både gods och passagerare som på något sätt ska fraktas. Och, men det, frågan har varit uppe flera gånger och det har gällt och senast här nu som Kristina sa. Att hur ska man nu kunna jämka samman önskemålet om höghastighetståg med också att se till att man håller ordning på de befintliga stambanorna? Helt enkelt uppgradera dem. Du som är proffs på det här, hur ser du? Finns det möjlighet? Ja, men först måste man säga att regionerna, vi har ju 21 regioner i Sverige, har varit otroligt duktiga på att ta fram regionala trafikförsörjningsprogram. Alla har regionala trafikförsörjningsprogram som säkerställer 20-30 år framåt. Men vi har inget nationellt trafikförsörjningsprogram. Det är ingen, precis som vi har det här, tagit ut visionen och sagt så här vill vi se den nationella trafiken. För den måste samexistera. Den regionala och den nationella måste samexistera. Vi kan inte bygga två separata trafiksystem. Så här måste vi få en politisk vision, ett politiskt grepp runt omkring den nationella trafiken och säga så här vill vi se att infrastrukturen utvecklas. Så här ser våran trafikförsörjningsprogram ut på nationell plan. Och det är ju framgången i Schweiz. Det är till och med lagstadgat exakt hur det ska se ut. Det är ju framgången att man har 10-20 år framåt. Man vet exakt vad man bygger ut, hur många tåg som kommer gå. Och det är det vi måste skapa här i Sverige. Och nu har vi chansen att göra det med höghastighetstågsatsningen. Då sträcker vi ut oss, ser 20-30 år framåt och ser till att vi har tillräcklig kapacitet. Mikael nickar nöjd, tycker jag det ser ut som när du hör Christer tala. Ja, men jag är nöjd för att man kan säga infrastruktur betyder i verkligheten att skapa sammanhang. Och ju starkare sammanhang infrastrukturellt är i Sverige, ju starkare kan vi också skapa den nordeuropeiska region som ska konkurrera med andra regioner i Europa och utanför Europa. Så ett högt ambitionsnivå baserat på en vision, var är det man vill hen, det kommer till att vara en drivkraft och det är det i vart fall i Danmark. Och så vill jag säga att samexistens som Christer nämnde är oerhört viktig för vi kan ju inte ha parallella infrastruktursystemer i ett land eller en region. Vi kommer till att fokusera på samexistensen för den regionala trafikförsörjningssystem ska ju komplementera det internationella gränsöverskridande infrastruktursystem. Det är det där kommer till att vara avgörande för att Sverige och Danmark och Skandinavien som centrum kan utveckla sig till en konkurrenskraftig region. Är det man skulle kunna sammanfatta er båda med att budskapet är höj blicken lite grann över de här små sakerna. Ett litet slutord från er var också till auditoriet här. Christer, varsågod först. Nej, slutordet är nog, jag tycker att det finns så många argument för att bygga höghastighetståg.
Det finns naturligtvis en samhällskalkyl som är svår att kunna greppa runt omkring och få en förståelse för. När man går in och tittar i den så kan man kritisera många av de här olika antaganden man har gjort. Men här behövs nu, tror jag, precis som jag sa, en vision och en kraft att peka med hela handen, det är hit vi ska gå. Så det är politisk kraft som måste till nu för att vi ska kunna ta det här steget. Mikael, vad säger du? Du har redan fått en sedel där, ser du? Ja, jag tackar. Jag tar med hem och lägger höghastighetståg i Danmark. Nej, ja, men politisk vision, politisk ledarskap understöttet av ett näringsliv som efterspråkar investeringar i dessa infrastrukturer tror jag är avgörande. Men man ska huska att det här är ett politiskt val, ett tillval och ett fraval. Och det är politikern där till syvende och sist träffar avgörelsen. Men det går inte utan att ha en vision. Och visionen är för mig att se det helt avgörande. Tror vi på att Skandinavien kan utveckla sig till en region där det är gott att leva och bosätta sig, men också arbeta och investera, så kommer vi till att ha en vision. Det är det där är avgörande. Enligt alla lyckundersökningar så är vi lyckligast i Skandinavien och allra lyckligast i Danmark. Så tack så mycket båda. Tack så hjärtligt. Tack ska du ha. Tack. Tack så mycket. Tack. Nu ska vi ta och titta lite grann vad finns det synpunkter vad det här kan betyda med det här höghastighetsprojektet då för många olika inblandade. Jag skulle vilja be att Ulrika Lindmark kommer upp som sitter här som är VD Science Village Scandinavia. Om du ställer det där så blir det jättebra. Och sedan har vi Sofia Fransén som är VD på Drivhuset och är i ska vi säga gränslandet Näringsliv Akademi. Så då börjar jag med dig Ulrika. Vad tycker du är viktigast med det här projektet? Alltså jag tycker när jag nu är här för att prata för forskarvärlden så är det ju så att forskarvärlden per definition är oerhört internationell. Där finns inga gränser. När man pratar näringsliv så kan man mäta hur stor export det är och så. Men det är nästan en icke-fråga i forskarvärlden för att man är inte inom sitt land utan man är överallt i hela världen för att få den kunskap och de hjärnor som behövs för att bedriva den forskningen. I Lund byggs två forskningsanläggningar nu som är bäst i världen när de är klara. Max 4 invigdes för några veckor sedan. Det är en svensk forskningsanläggning finansierad i stort sett bara av Sverige men med bidrag lite grann från Danmark, Finland och Estland. Men forskningen som bedrivs där kommer att bedrivas av forskare som bara till en minoritet kommer från svenska universitet och svenska företag utan de kommer från andra ställen i världen. ESS som håller på att byggas är en forskningsanläggning som ägs av ungefär 15 länder i Europa. Det är inte ett EU-projekt, det är ett europeiskt projekt där länderna enskilt går in och äger. Men man har redan idag, tror jag, i sin organisation som är ungefär 300 personer så kommer det människor från 50 olika länder i den här organisationen och de som forskar där kommer att komma från hela världen. Varje forskare, det här är gästforskningsanläggningar så det finns inga fast anställda forskare utan varje forskare som kommer dit får tid att komma dit och forska kanske en vecka, kanske två veckor och sen åker de hem igen. Så att transporterna fungerar är otroligt avgörande. Jag har fått höra och jag vet inte om det stämmer men när man bestämde att ESS skulle läggas i Sverige så var det så att det fanns tre ställen i Europa som var med på slutet och tävlade om detta. Det var Lund i Sverige, det var en ort i Ungern och det var Bilbao i Spanien. Och det som har sagts mig då det är att forskningsmässigt så var de likvärdiga de här tre alternativen. Och det som skilde ut Lund och som fick bägaren att rinna över eller pendeln att svänga över till Lunds fördel det var två saker. Det första var att det finns utbyggd fjärrvärme i Sverige. Och det är så att det är det levereras otroligt mycket spillvärme från de här anläggningarna. Och på de andra orterna så bara släppte man ut den. Men i Sverige så hade man en idé om hur man skulle ta vara på all den energin som försvinner. Det andra var närheten till en internationell flygplats. Som i detta fallet då ligger i ett annat land, nämligen Danmark. Fast för oss som bor i den här regionen spelar det inte så stor roll för det mesta. Och en bra kollektivtrafik från Kastrup hela vägen ut till anläggningen. Först med Öresundståg och sen med spårvägen som kommer i Lund. De två sakerna, fjärrvärmen och
möjligheten att komma dit med bra transporter var det som fällde avgörandet för att ESS placerades i Lund. Om du då tänker höghastighetståg, ett system också, satt i detta, så förbinder då alla möjliga säten, universitetet i Köpenhamn naturligtvis enkelt, men också Stockholm, Göteborg, allt möjligt. Vad skulle det betyda för den verksamhet som du är chef för? Det skulle ju förhoppningsvis betyda att mer av transporterna gjordes via tåg och inte flyg, eftersom vi tror att tågtransporterna är bättre för miljön. Dessutom är de på något sätt bättre för själen också. Definitivt. Man mår bättre när man åker tåg. Ja, men, inte om man står still i en tunnel, det ska jag säga. Det gäller att de flyter på, eller? Ja, naturligtvis. Det är vi för. Sofia Fransén, VD i Drivhuset. Och vad säger du när du tänker på de här transportmöjligheterna, höghastighetståg och den verksamhet du själv håller på med? Berätta lite. Nej, men det är ju en jätteviktig fråga. Malmö har ju liksom gått från att vara en stad där vi har några få entreprenörer som är i väldigt tidigt skede till att vi genom olika initiativ på politisk nivå, men även initiativ som Malmö Startups, har gått in och försökt åtgärda de primära svårigheterna som entreprenörer har för att inte bara starta bolag men också driva upp dem till större skala. Och vi har blivit jätteduktiga på detta. Vi har enormt mycket bolag som startar, inte bara i Malmö utan även i Lund och i Helsingborg. Vi har fler och fler acceleratorer och inkubatorer som startar hela tiden. Det händer jättemycket och vi börjar nu ha så pass framgångsrika entreprenörer som kommer från Malmö, kanske säljer sitt bolag i Silicon Valley, kommer tillbaka, investerar i näringslivet i Skåne. Men det är på sidnivå. Det är de första pengarna. Det är jättelätt för entreprenörer nu att hitta pengar upp till 2-3 miljoner kanske. Men när du kommer upp till en nivå där du börjar anställa 20-30 personer, när du börjar bli riktigt framgångsrik, då stöter du på jättestora utmaningar. Och tyvärr idag i Skåne så måste man, känner många, flytta utomlands för att hitta det större kapitalet. När man börjar växa så får man också stora problem med arbetskraft. Vi hittar inte de människorna vi behöver i Skåne. Och tyvärr flyttar där för många personer. För att det är lite för krångligt att pendla från Berlin till exempel. Så då tar man bolaget och flyttar dit istället. Det är lite för krångligt att samarbeta med Stockholm. Bara det att jag som entreprenör har varit 20 gånger mer i Köpenhamn än vad jag har varit i Stockholm. Stockholm för mig finns inte på kartan som entreprenör. Att åka dit för att hitta investering, det är för långt, det tar för lång tid. Det logistiskt sett så är det för krångligt. Så om vi vill behålla våra framgångsrika bolag i Skåne och inte låta dem slippa iväg till Berlin eller Silicon Valley och så ger vi alla våra skattepengar till en helt annan stat någonstans, så måste vi lösa de här problemen. För nu har vi ett glastak och det måste vi åtgärda. Och vad vi inne också, som vi har talat lite grann tidigare om, det är också då att kring den här höghastighetsbanan så är det inte bara att den kör rätt ut, utan här vi talar bostäder, utvecklar allt mellan himmel och jord. Hur mycket tid har vi på oss, tror du, när du talar om din verksamhet för att verkligen ska visa att vi vill någonting när det gäller den här höghastighetsprojektet? Alltså, i en entreprenörsvärld så är ju tid, jag menar, då pratar vi veckor, månader, såklart. Men vi entreprenörer som finns i Skåne är patriotiska. Vi vill vara kvar i vår region. Det finns få ställen som Skåne som är så välfungerande för entreprenörskap. Om man kollar på hur många människor som bor i Skåne och framförallt då Helsingborg och Malmö som är framgångsstäderna nu inom entreprenörskap och jämför det med andra städer i världen, så är vi, alltså det är inte mätbart liksom. Och att journalister från Silicon Valley tittar på Berlin och Malmöregionen, om man får räkna Köpenhamn och Malmö som ett där, det är unikt. Det här måste vi ta tillvara på. Men vi vill stanna och jag tror att tiden där är ju kanske inte det avgörande, utan det avgörande är om entreprenörerna känner att det finns människor som vill att vi ska vara här. Vad säger du? Alltså, när man då hör resonemang då med att ja, men vi ska nu ta hand om det befintliga, de stammarna som finns, det fungerar inte och därför ska vi inte fortsätta här och vi ska göra det sen kanske och sådär. Vad är ert bästa argument till politikerna? Om vi börjar med dig, Ulrika. Vad skulle du vilja säga som en... Vi tänker att du gör ett litet plakat. Vad ska det stå på det? Du får göra ett ganska stort plakat. Jag tror att det skulle stå någonting i stil med att bra
kollektivtrafik skapar tillväxt. Mm. Det är ju min, vårt bolag sysslar framförallt med att bebygga markområdena i närheten av ESS och Max 4. Det är det som är vårt huvuduppdrag, att förse forskningsanläggningar med all den infrastruktur som behövs runt omkring dem. Och jag är ju till min profession fastighetsutvecklare och inte forskare på något sätt. Men jag har ju kunnat konstatera, precis som många andra som är i min bransch, att det som har hänt de senaste 10 åren, det är ju att där man lägger en station för spårburen trafik, oavsett om det är regionaltåg, spårväg, höghastighetståg, det är där alla vill vara. Och det är nog till och med så att en del går att räkna hem och förklara varför det är så. Men en del är faktiskt, precis som jag sa nyss, att själen mår bättre när man åker tåg. Det finns också någon sorts känslomässig aspekt i det här som man inte ska glömma bort. Nämligen att folk gillar spårburen trafik och vill vara i närheten. Och det är också viktigt. Mm. Vad säger du, Sofia? Vad skulle du vilja slå förslag mot politikerna? Nej, men politikerna vet ju vilken framtid vi möter. Om 20 år så kommer en stor majoritet av många segment inom arbetsmarknaden var helt väck. Vi kommer ha robotar som ersätter många av våra jobb. De ställen som kommer överleva, det är ju de som lyckas hitta på nya jobb. Så på en politisk nivå så vet man redan att man behöver oss entreprenörer. Och man kan även kolla, alltså, om det är kronor och öron som politiker behöver för att fatta de här besluten. Jag menar, nu när bolagen, så fort de börjar bli framgångsrika, så flyttar man och betalar skatt i ett annat land. Alltså, det är ju hål i huvudet. Mm. Vi vill vara kvar här. Entreprenörer vill vara kvar. Men vi måste kunna, vi måste få förutsättningarna. Tack så mycket, båda ni. Mm. Tack så hjärtligt. Tack så mycket. En stor applåd till er. Jag tänkte att vi skulle då, HG Westberg ska få komma upp, Sverigeförhandlingen, men vi ska bara först, innan du, HG, ska få titta på en liten filmsnutt här, tänker jag, om vi har den färdig. How is trade and free mobility affected by bottlenecks in the railway system? Well, the bottlenecks, when you identify them, impose competitive constraints, they impose costs, and they limit the potential for movement and for development. And the purpose of this exercise of having corridors is not a top-down, you know, Brussels says you do something, but a very rich and deep dialogue with the member states, with the regions, with the infrastructure companies, to see how in a rational way and over a reasonably long period of time we can do joined up writing across the European system so that you don't have the bottleneck of one place becoming network critical for everyone. And in this way, over time, we hope to try to optimize or seriously improve the returns on public policy investment in rail infrastructure to the benefit, firstly, of the regions themselves, and more generally between the regions and the states for the wider internal market of the European Union. Tack så mycket, HG Westberg, Sverigeförhandlingen. Varsågod, stig upp. Vad är dina reaktioner och reflektioner när du har hört argumenten här från lite olika dansk sida? Vi har hört SJ, också den politiska sidan. Vi ska höra lite mer politiska synpunkter, ja. Se det mera. Men vad är din konklusion utav det hör? Det är väl många konklusioner. Får jag börja med att fånga upp den där bollen om varför de här stora europeiska och internationella investeringarna i forskningsinfrastruktur hamnade i Lund. Jag råkade arbeta hos en statsminister när det där hände, och jag kan bekräfta att det var ju verkligen en hård match. Fredrik Reinfeldt, säger vi. Ja, jag tror Stefan Löfven skulle bli upprörd om någon trodde att jag hade jobbat för honom. Men det var en hård match, och de faktorer du nämnde var väsentliga, och det är ju heder åt dem. Nu har Ingmar Reepalu gått, men heder åt dem som hade... där är du ju, tack. Du är så diskret. Vad har hänt med dig då? Har du gått och blivit stockholmare eller? Nej, men så heder åt er som drev den här frågan, hade kurage och vilja och mod och vision att driva den här frågan, därför att effekterna kommer ju komma under tiotals och förmodligen hundratals år. Och det är likadant med höghastighetstågsystemet, att man måste ha de här visionerna. Sen är det väl så att om man lyfter blicken och tittar på det som finns utanför Sverige, så
Jag gjorde ett litet tankeexperiment. Jag fick nämligen kritik i en svensk tidning för att jag flyger så mycket när jag är tågförhandlingsperson. Man hade räknat ut hur många gånger per år jag flög. Och eftersom jag bor och arbetar i Luxemburg och har min verksamhet i förhandlingen här i Sverige, så blev det ju rätt mycket. Jag kan tala om för er att vi som är flygplan, jag kaskadkräks. Men då tog jag reda på igen hur lång tid det skulle ta att åka tåg från Luxemburg City, där jag har kontor, till Stockholm. 23,5 timmar, om allting fungerade. Och det var ju ändå that discussion, det är ju underbart att kunna möta media på det viset. Men jag kommer ihåg när jag var ung, vilket ju är väldigt länge sedan, och jag var studentpolitiker och hade min verksamhet i hela Västeuropa, kan man säga. Då åkte man tåg, genomgående tåg, mellan Stockholm, Berlin, mellan Stockholm, Paris, mellan Stockholm, Wien, mellan Stockholm, Bryssel. Och det visst tog det tid, men det fungerade. Och vi har ju helt enkelt tappat någonting. Vi har blivit den här avkroken som någon pratade om. Och vi måste bygga ihop det här. Då kan man bygga ihop det här tillsammans med danska vänner. Och det hoppas jag verkligen att vi gör. Jag har ett uppdrag om att titta på andra Öresundsförbindelsen också. Jag råkar tycka att Helsingborg är ett bättre alternativ. Men det finns mycket tid kvar att titta på det. Va? Det är ingen polemik mot Landskrona. Utan jag råkar tycka så just nu i alla fall. Vad gör du i Luxemburg? Jag är svensk ledamot i revisionsrätten i Luxemburg. Det innebär att det är vi som med efter ringa förmåga och inte så jäkla lyckosamt försöker hålla reda på pengarna i unionen. Och jag är då instyrd på, eftersom jag inte vill möta Sverige någonstans, så reviderar jag bistånd och utrikesverksamhet. Och eftersom jag är gammal med militär bakgrund och har vuxna barn, så tycker revisionsrättens övriga 27 ledamöter att det är jag som ska åka till sådana ställen som Kabul, Kinshasa, Gaza, Ramallah och sådär. Och det tycker jag är rätt roligt. Det låter spännande och intressant, som vi säger, när vi tycker att det verkar lite jobbigt. Ja, men det är lika jobbigt att sitta fast på Bryssels flygplats, kan jag tala om. Men får jag bara gå i mål med det här. Vad kan vi göra i Sverige för att sluta vara en avkrok? Ja, vi kan förhandla med danskar och tyskar. Det har sina utmaningar det också. Men framförallt kan vi gräva där vi står. Alla kan inte göra allt, men alla kan göra någonting. Och Sverige kan börja med att bygga ett höghastighetstågsystem som kan länkas ihop med resten av Europa. Men när vi talar lite grann här, Kristina, hon talar om, vilket är ju alldeles rimligt, att när man är en politiker så måste man också liksom titta lite grann kring där man står. Och kanske finns det ett ganska magnifikt missnöje med det nät, kollektivnät som redan finns. Ja. Hur får man detta liksom att på något sätt jämka samman? Vi talar då om att i och för sig man ska också ta hand om stambanor och så. Men det finns ju mycket som liksom gnisslar när det gäller kollektivtrafiken just på spårområdet. Så hur får man det liksom att på något sätt att man både ska känna sig trygg med att om man säger ja till höghastighetsbanorna, att man också får hjälp med det som är alldeles runt knuten hos sig själv? Det är jätteviktigt. Det finns bara ett svar på den frågan, och det är att bygga mer. Och använda mer resurser till att bygga infrastruktur. Vi har byggt för lite under generationer. Åtminstone ett par generationer har vi byggt för lite. Det finns undantag, och Öresundsbron är en av de stora satsningarna som har skett i de tre storstäderna. Det är jättebra. Men vi bygger för lite. Och då har Sverigeförhandlingen sagt så här att vi kan inte föreslå ett höghastighetstågsystem som trycker ut någonting. Det vore fullständigt vansinnigt. Det vore politiskt omöjligt, och det vore faktiskt också praktiskt väldigt dumt, eftersom det finns gott om andra behov. Då har vi föreslagit att man, om man inte kan höja infrastrukturramen, och det är en politisk fråga som jag ska hålla mig borta från, så kan man då antingen lånefinansiera delar av höghastighetstågsystemet, som man gjorde med Öresundsbron. Eller så kan man komplettera det med att sälja en del statlig egendom som nu ligger tämligen sovande. Och då frågar alla, vilken lista har herr Westberg då på statlig egendom som ska säljas? Så det har jag än, men den tänker jag inte tala om för er. Vi är ju så få här. Va? Det är ja, väldigt... precis. Det är ingen va? Som hör det. Va? Nej, kom igen. Och du är ju så pålitlig. Ja. Jag tänker ett litet företag kanske vi kan... Ja, jag kan lämna ett exempel. Ja. Och det är så här, det är Telia. Vad sa du? Det är Telia. Telia. För en gång i världen på 1800-talet så bestämde sig Sverige för att vi skulle skaffa en teleinfrastruktur i världsklass. Det gjorde vi i statlig regi. Det var förmodligen ett klokt beslut. Vi plöjde ner miljarder i Televerket. Och någon gång på 1900-talets mitt så började marknaden hinna ikapp det här. Och började kunna lösa de här uppgifterna på ett minst lika bra och till slut bättre sätt. Ombildades Televerket till ett statligt bolag som sen sattes på börsen. Vad som finns kvar där nu är ett statligt
ägande i ett börsföretag där pengarna, värdena som finns där, är resten av det vi investerade i infrastruktur på 1800- och 1900-talets början. Sälj det där. Sätt in de pengarna i en ny produktiv investering som staten måste stå för. Sen har jag en lista till, men den får du inte. Nu har ni fått en nyhet här, va? Telia är i princip sålt. Ja. Ja. Om HG får som man vill. Men du, om vi då bara ska knyta ihop säcken lite grann och det här vad heter det? Grävstarten är någon gång kring 2017. Och sedan så förhoppningen är då att det här ska kunna vara början. Man ska se lite vart det bär och man ska kunna gå vidare. När ser du att vi har ett höghastighetståg färdigt hela sträckningen samt att vi har fått ordning på de gamla stambanorna också kanske? Ja, om man fattar en serie riktiga beslut och tidiga och snabba beslut och också faktiskt kommer överens över diverse blockgränser, vilket är nödvändigt för sådana här stora frågor. Och ena sidan alltså går så fort fram man kan. Och andra sidan har respekt för att Sverige är en väl fungerande demokrati med rättssäkerhet och gör att vi måste hantera överprövningssituationer, överklaganden. Det är en väldig massa markägare som att bli berörda. Grodor kommer att bli berörda och de har inte rösträtt, men de har vänner som har rösträtt och så vidare. Så säger jag så här, i bästa fall 35-40. Men det är därför som vi idag har föreslagit att man tar en första etapp där planeringen har gått så hemskt mycket längre. Och då har vi då sagt gärna Jönköping. Vi menar alltså naturligtvis Stockholm, Jönköping. Det är ingen som tror att gärna ska vara den nya knutpunkten i det nya Sverige. Men banan norr om gärna är i princip redan byggd. Men det är 35-40 skulle detta vara möjligt. Och trafik på delsträckorna skulle kunna vara möjligt slut på 20-talet. Tack ska du ha och du är tillåten att flyga till Kabul där vi är enats om här. Tack. Du behöver inte åka tåg dit. Det är bara Turkish Airlines som flyger dit av någon anledning. Ja, man kan fråga sig. Tack så hemskt mycket HG och nu så tänkte vi att vi skulle faktiskt också få en annan politisk kommentar kring detta. Märta Stenevi, Miljöpartiet och ifrån vice ordförande regionstyrelsen. Så första vice ordförande dessutom. Så varsågod, dina synpunkter. Tack. Så spännande att höra både det här seminariet och seminariet innan. Och jag tänker lite så att det har efterfrågats politiskt ledarskap och en politisk vision. Så då kan väl jag få leverera den nu då. Vi behöver en fungerande infrastruktur som knyter ihop Skåne med resten av Europa, som knyter ihop Skåne norrut. Det finns liksom ingen väg runt det. Om vi tror att vi verkligen ska ha en region och ett land som växer och som har en tillväxt vad gäller företagande och vad gäller befolkning och där vi också kan driva utvecklingen framåt ur ett globalt perspektiv, då behöver vi den fungerande infrastrukturen. Jag börjar där så behöver vi liksom inte vackla runt på den frågan sen, utan så är vi färdiga med det. Och om man då ska bygga den typen av infrastruktursystem så har det ju förts fram lite olika synpunkter på hur man gör det. Ett av dem är att man skulle lappa och laga i det system vi byggde på 1850-talet och då investerade en otrolig massa pengar på som jag är väldigt, väldigt säker på att man just då inte hade klarat att fixa en samhällsekonomisk nyttoanalys av. Om vi gör det så ser jag ur regionalt perspektiv framför mig hur vi de närmaste 20-30 åren kommer att behöva hantera stopp i trafiken. Vi kommer att behöva hantera att det hackar hela tiden. Vi kommer att behöva hantera det faktum att vi inte kan köra tåg på de här banorna därför att de ska underhållas och byggas ut. Vi har helt enkelt ett enormt eftersatt behov av nya stambanor genom Sverige. Tidigare idag så stod Mattias Gonman här uppe och så sa han att ja, men vi måste väga klimatnyttan i detta. Och eftersom jag är miljöparti så vill ni naturligtvis jättegärna höra hur mycket jag pratar om tillväxt, men kanske lite grann också hur jag ser på det med klimatfrågan. Och då är det ju så att om man bara ska titta på klimatfrågan ur ett flygperspektiv så är det naturligtvis en enorm vinst om vi kan flytta över en stor del, inte minst av affärsresorna, över från de flyg som går på den ganska korta sträckan Malmö-Stockholm och Stockholm-Göteborg till tåg. Men, och här kommer det här som är så oerhört centralt, de nya stambanorna är helt nödvändiga för att bygga ut den regionala tågtrafiken. Det vill säga att det är inget motsatsförhållande däremellan. Tvärtom så är det ett interberoende som har helt ramlat bort i debatten. Det är inte så att den regionala trafiken ska vi antingen bygga eller ett höghastighetståg. Stambanorna som är det väsentliga. Tåget är inte det väsentliga i detta.
det faktiska tåget. Det är banorna som är intressanta. De banorna måste vi ha på plats för att få till den regionala trafiken. Får vi till den regionala trafiken, då kan vi på allvar börja prata om tillväxt i Skåne, i Sverige, i det som kallas 8 miljoner staden mellan Oslo och Hamburg, i hela den här stora funktionella regionen. Men nu var ju perspektivet på det här seminariet faktiskt Europa. Och Europa är intressant därför att när vi pratar med EU så pratar vi väldigt lite faktiskt idag som nationer. Vi pratar väldigt mycket regioner. Och regioner är intressanta därför att medborgare rör sig där funktionerna finns. Man rör sig från sitt boende till sin arbetsplats. Företag rör sig dit affärerna finns. Företag säger inte att vi jobbar i Sverige. Företag säger att vi jobbar där vi har en affär. Och det är någonting som måste lyftas in i det här sammanhanget. Att ska vi ha en tillväxt så kan inte vi hålla på att titta på vad är svenskt och vad är danskt och vad är tyskt och vad är norskt. Vi behöver ju titta, på hur rör man sig. Hur underlättar vi den fria rörligheten av människor, av kapital, av arbetskraft? Kompetensförsörjning är något jag har jobbat med i Region Skåne i vården. Men kompetensförsörjning är den största fråga som jag stöter på i alla sammanhang. Det spelar ingen roll om vi pratar läkare och sjuksköterskor, eller om vi pratar byggarbetare, eller om vi pratar forskare som ska till Science Village, eller om vi pratar utvecklingsekonomer. Vi behöver kompetensförsörjning. Ska man ha kompetensförsörjning för det fungera, då måste det finnas en attraktiv stad, en attraktiv boende och livsmiljö. Det har vi i Skandinavien. Men då måste man kunna ta sig hit. Och man måste kunna ta sig hit enkelt. Och man måste kunna röra sig på ett enkelt sätt inom den här regionen, för att annars fallerar det här. Jag råkar ju vara en miljöpartist som tycker det är väldigt roligt att prata om tillväxt. Jag är nämligen helt övertygad om att tillväxt och miljö inte står i målkonflikt med varandra, utan att tillväxt och ett hållbart samhälle tvärtom har en enorm massa målsynergier som vi behöver dra nytta av. Den här satsningen på höghastighetståg är exakt det. Här har vi en möjlighet att bygga en struktur som kommer att gynna företagandet, som kommer att gynna etableringen av stora internationella huvudkontor hos oss här uppe i Skandinavien, som kommer att stimulera det som Ulrika sa. Där man bygger en spårbunden station, där får du bostäder, där får du företagen. Därför att det finns en långsiktighet i den investeringen. Men därför handlar det ju också nu om att Mattias pratade om att vi skulle vänta och se lite. Vi skulle känna lite mer på den här frågan. Jag håller med Fores i jättemycket, men inte i att vi just nu ska hålla på och vänta och se. Vi vet vad som krävs. Sen är det mycket pengar. 230 miljarder är jättemycket pengar. Men det är en investering som är fullständigt nödvändig och vi måste sätta ner foten i den nu. Därför att om jag skulle sitta som företagare och bestämma var jag ska lägga ett huvudkontor, då vill jag ju veta hur det ser ut om 20 och 30 år också. Jag vill ju faktiskt inte etablera ett huvudkontor som jag måste flytta 5 år senare för att inte kollektivtrafiken fungerar och jag inte kan kompetensförsörja. Utan jag vill ju veta vad som händer. Så vi behöver sätta ner foten här. Vi behöver kunna säga att vår vision är att 2040 ska vi kunna ta oss från Stockholm till Hamburg med ett och samma tåg som går snabbt och som är med en rimlig restid. Vi behöver säga att nästa steg i den utbyggnaden handlar om att bygga 8 miljoner staden från Oslo ner till Hamburg. Och att det här är ett system som vi kommer fortsätta bygga ut. Klimatnyttan kommer när vi flyttar resande från flyget till tåget. Men klimatnyttan kommer också när vi kan bygga, på grund av de här stambanorna, kan bygga ut det regionala trafiksystemet. Och därmed flytta den regionala arbetspendlingen från bil till tåg. Och för att kunna göra den förflyttningen, som har en inte helt oväsentlig klimatnytta, så behöver vi nya stambanor. Så att koppla ihop vår region, och då menar inte jag Region Skåne, då menar jag det som vi ibland kallar Greater Copenhagen, det som vi kallar för, någon kallar det för Malmöregionen, det som vi definitivt kan säga är en sydskandinavisk region. Den regionen behöver kopplas ner mot Europa. Då har vi alla möjligheter att få rejäl fart på vår tillväxt, på vår hållbarhet, på klimatnyttan och bygga ett stabilt och effektivt samhälle för framtiden. Det var den politiska visionen. Så nu är det bara att ta och springa med denna, tänker jag, för alla här inne tillsammans. Och krokar vi arm då mellan offentlig sektor, privat sektor och civilsamhälle, så kommer vi kunna få det här projektet på riktigt hög hastighet, och då har vi alla möjligheter framåt sen. Tack. Tack så hemskt mycket. Nu har det gått en timme
och det har givits en rad intressanta aspekter på höghastighetsprojektet. Både inifrån Sverige, internationellt och utåt. Jag vill då tacka er alla för att ni har varit här och lyssnat. Och ha det så trevligt fortsatt i Almedalen.